Det är inte ett liv, för fan. Så alla går en livteam? Jag är redan naken. Okej. Okay. Du tar av det nu alltså. Ja, men annars kommer inte synas. Är alla med eller? Chilla. Amen. Jesus Christ. Det tar ju två sekunder. När vi säger play så trycker du play. Alla på play-knappen nu då? Jävla check eller? Ja. Yeah. Vi kör på alltså 3, 2, 1, go. Ja. Vänta, på 1 eller på go? På go. Go, sen tryck. Eller på go. Eller på go, eller exakt. På istället för go. Go. Alltså, är det direkt på go? Eller är det go. Liksom 1, 2, 3, go. Och sen press. Eller 1, 2, 3, press. Jag tycker att du ska köra mellan 1 och 2. 1, 2, play, eller hur? Okej, okay. Ja. 1, 2, play, okej. Okay. Vänta. Jag säger hur du trycker. Säger du eller? Jag. När vi säger play så trycker vi, okej? Okay? Okej. Okay. Ja. Vänta, vem ska säga play? Jag. Ska vi trycka jag. Nu eller? Jag säger play, okej? Okay? Ja. På två. Trycka. Ett, två, tre, play. Ja, nej! Jag har inte tryckt nu ens. Vad fan? Ska jag hoppa ut eller? Ja, exit till lobby, för fan. Ja. Fuck up. Kom igen. Fan, bra känsla, Twiggy. Man. Bra känsla. Twiggy, tack för tummarna. Tack för tummarna. Åh, skönt. Ser du någon med kläder eller? Ja, han ligger nu. På man. Ja, utav. Ja, han har det. En timme kläder, en timme kläder. Han går in. Okej, okay, skjut inte. Vänta inte på er massa kläder. Okay. Nej. Jag bara en hjälm. Shotgun, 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 shotgun. Kom då, kom då. Ah! Han sköt mig! Nej, det är någon. Nej, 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 nej. Jag är död. Jag skulle upp och rädda dig ju. Ja, det. Jag blev rädd av dig. Har du inget vapen för? Adrian, sätt på ditt vapen. Hon har bara jag har ju fan inget vapen. Ja, men hitta ett vapen. Jag vill leta ju för fan. Inte vänster, inte vänster, inte vänster, inte vänster. Inte vänster, inte vänster. Dörren! Jaha. Det är någon bakom dig, det är någon bakom dig, det är någon bakom dig. Åh nej. Du kommer där nu. Nej. Du kommer där nu. Nej. Du kommer där nu. Du kommer där nu. Oh, ta rökgranaten, släng rökgranaten. Nej, inte där, inte där. Tryck på femman och kasta den. Nej, lugn. Nej, kasta den. Du springer upp på samma ställe hela tiden, gå ner. Men det finns någonting här. Nej, gå ut och skjut folk. Gå in där. Går det bra snart? Kasta den. De är där. Lugn. Backa! Spring! Kasta den! Och så gömmer du dig i röken. Göm dig i röken. Vad händer? Jag springer! Är du den enda som lever? Du kan inte ta med mig shotgun härifrån. Nej, han har en fucking skar L. Ah, man ser inte mig, jag är för liten, jag är för långt bort. Om du hör puff, zigzacka. Ja, smaken till. Ja. Nej, men ta inte upp yes. Allting, nej du har pilarna till en crossbow, din dumma jävel. Oh, så, nej, det fanns ingen där. Gå och kasta smoke på honom. Smoke, fan. Rök ut honom, ta inte upp den. Oh. Finns ingenting där. Finns ingen. Nej, du kan inte ta på dig, du får inte ta på dig saker. Du får två rum där nere, finns ingenting där. Nej, det finns ingenting där. Fan, det är lootat här. Det är tomt. Döda inte. Där, ump. Ta umpen. Där. Nej, inte den. Umpen. Sol. Ja, ta umpen. Ta allt. Fan, nu jävlar. Vad är det? De är där. Jag ser dem. Nej, men spring då. Mot dem. Kasta smoke överallt. Du har ju tre smoke. Adrian, allt hänger på dig nu. Kasta smoke. Men inte än, jag avslöjar ju fan positionen. Det är ju som att skicka röksignaler till folk. Vänta, lugn. Nej. Smoke. Där. Ja, men skjut då. Sula smoke överallt. Bara sula överallt. Hur många smokes har han egentligen? Så, nu jävlar. Fan, men du hade inget skit ju. Stå inte med ryggen mot dig. Vad fan gör du? Du byter ut din ump mot en tom shotgun. Jag har hjälm på mig. Du bytte ut din ump, din... Helvete, vart är den? Den är där. Där ligger den. Den ligger till höger. Var? Ser du inte? Okej, nu. Min musmatta har ramlat. Jag håller med, Twiggy. Vart ska jag? Nej, Dixon, alltså det är han är körd. Okej. Okay. Jävlar, vad långt jag är. Okej, jag springer. Ja. Tryck X. X? Så, och så springer du. Ja,
jävla det ser ut som Nej, skit i det. Det kör bara så att vi andra kan få leva vårt liv. Nej, men du kan inte ta... Du kommer ändå inte hinna springa från den blåa väggen. Va? Fan vad tråkigt det här är, springandet. Själva springandet är inget kul. Nej, men om du inte hade spenderat 15 timmar till att läsa bokhyllorna så hade det här varit... Skit i huset, du hinner inte gå in i huset. Hur mycket tid har jag kvar? Du ser ju, det finns en liten display ner till höger så ser du en springande gubbe, aka du, vit safety, och sen har du en blå jävla dolme som kommer och jagar din röv där. Om dolmen når dig innan, då får du ont. Om du är inne på safe zone, då är du fine. Han kommer faktiskt hinna in. Inte huset. Fy. Du ska bara... Men det kommer ju vara någon sniper uppe på höjden. Där, så ja, och då dör du. Det är bra. Ser du på kartan nu en vit litet streck som går lite tvärs över här nu? Japp, jag ska passera det. Sätt dig ner nu. Sitt still. Okay, nej, rör dig inte. Fan, jag kan inte bara... Jo, för kolla nu. Tryck på M. Ja. Ja, ser du cirkeln som blir mindre nu? Ja. Boom. Nu ska du springa ännu mer. Vad fan? Var det tre minuter på mig? Ja. Skämtar du om mig? Oj, hörru. Det är rätt. Ja. Du är mitt i en artillerizon. Du är verkligen smakt mitt i. Nej. Lubba bara. Håll dig nära träden så klarar du dig. Kom igen, du kommer hinna ut från den innan den börjar. Jag lovar. Oh shit. Spring. Nej, spring rakt. Det var ganska långt. Du ska springa ännu längre snart ändå. Ser du den där borta? Ser ni den där? Där borta? Där. Ska jag till den eller? Nej, den är utanför va? Nej, den är innanför. Bra. Bakom dig. Nej! Zigzag. What the fuck? Spring. Du är safe faktiskt, du är i cirkeln precis. Ja, jag knockar ner. Åh, oh, du knockar han. Vänta, nej, spring inte fram. Ladda om för fan. Det är fler. Hur fan överlever? Ladda om. Spring och ladda om. De kommer komma mot dig. Nej, vad gör du? Byt inte vapen! Ångest. Kolla höger, de är där. De var där! Ja, jag vet, jag springer ut. Ja, men spring vänster då, spring vänster! Vänster! Det där är höger, ditåt! Jag springer förbi, ser du? Jag överlever på det här. Fan, det ser ut som en jävla bunker alltså. Ja. Jag kan inte sluta ta egna beslut. Nej, hur mycket? Kolla M! Åh, fuck! Det här är långt alltså. Höger! Spring höger! Akta! Nej! Åh, du tog han! Det är fler! Spring! Tryck X och spring! Jag säger! Nej, de kommer aldrig hinna, men jag springer snabbare än dem. De har en bil! Har de kvar bil? Sväng höger! Sväng höger! Jag säger stopp! Där! Nej! Höger! Där, spring rakt fram nu. Bil. Nej, vänta. Jag måste ta bandaget. Nej, kolla inte ut. Skit i dem. Oh, fuck, vart är det? Men det är 19 sekunder, jag dör ju. Ja, men spring då. Nej. Vänta. Alltså det är helt amazing att du fortfarande lever. Det är ett jävla lotto alltså. Det är helt sjukt. Jag måste ju gå in här. Nej, du hinner inte. Du hinner inte. Nej, du hinner inte. Väggen kommer. Vad ska jag göra? Quick throw. Den här behöver vi inte. Har du bandage? Ta alla bandagen. Ja, du måste springa ännu mer. Samma riktning som du sprang. Direkt, eller? Fan. Ta av dig byxorna så kan du springa snabbare. Höger. Kolla upp höger. Säger du att jag ska vara lugn? Fan, det är... Men det springer ju folk! Ah! Var? Jag vet inte. Ah. Nu ser jag inte dem längre för du... Nej, helvete! Var?